Hey, Jen. Thanks for coming. Oh, you're welcome. I wouldn't miss it. Are you kidding? När jag ringde min kompis Jen efter frulunchen och berättade att Gunilla har spårat ur, så sa Jen bara, men jag hoppar på flyget och kommer över. Yeah. But do you know the craziest part, Jen, is that she says that she's the one that's being bullied. That's unbelievable. Jag hoppas att du får ett barn. Då kommer du att lugna ner dig och må bättre. Gunilla, snälla. She played the baby card. Yeah, that's she will regret that. När du trodde att hon hade sjunkit så lågt som man kan sjunka, så visade det sig att det typ fanns en källare. Hon skulle bara våga säga någonting, alltså. Enough is enough of that bullying with that woman. I know, right? It's just too much. It's like she was bullying you, and now she's been bullying me since 2010. Hon är inte här för att Gunilla ska be henne om ursäkt. Are you kidding me? Hon kallar henne för white trash. She's gonna try and play the nice card with you. She's gonna come up to you and say, I want to apologize. It was misspoken. Not happening. Vi är inte ens intresserade av någon ursäkt av henne. Shove it up your f***ing fat ass. She's like Jurassic Park. It's time to park her in the museum. That's Jurassic Park. I mean, she's way past her due date. She's ancient. Öppnar du din fula käft, kärring, då hoppas jag i alla fall att bilderna redan är tagna. Mår du bra, mamma? Mår du bra? Ja. Du får sitta här jämte mig, mamma. Hur ska jag göra för att bli vackrast på fotograferingen idag? Jag behöver inte göra någonting. Nothing. Mina naglar är guld, mina tånaglar är guld. Min klänning är guld, mina skor kommer att vara guld, min handväska. And I'm in heaven. Man måste ju fram emot sina guldår och ha guldklänning och allting guld, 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 guld. Yes, guld. För guld går alltid upp i värde. Precis som dig, Gunilla. Min kompis Jill kommer också att vara med mig hela dagen. Hon kommer vara vid min sida. En av mina absolut bästa kompisar i världen. Som mitt moraliska stöd. Därför man vet ju aldrig vad som kan hända med galen pannor. Du är med på att du sitter tillsammans med oss hela tiden. Okej. Om vi sitter i en grupp så sitter du bredvid mig, eller hur? Okej. Jag tänker följa med Gunilla och se vad som händer. Och även vara någon sorts mediator om jag ser att Åsa behandlar henne illa eller alltså, och kasta vin på någon är ju fruktansvärt. Tänk då, om jag hade kastat glaset på Åsa, vilket jädra liv det hade blivit på dem. Jag menar, jag är den som alltid ska be om ursäkt. Vad? Nej, jag självklart. Men var inte ledsen. Du är en sån jävla skit. Jag hade ju en fantastisk klänning på mig på frulunchen. Kostade över $1,000. Och den blev ju, ja, ganska illa medfaren. Den kostade $270. Det är lite skillnad. Så jag har funderat på att kanske polisanmäla henne. Så att jag får en restraining order. Så att hon inte hoppar på mig igen. Jag kunde ha blivit både dövstum och blind. Och det hade blivit en $10 million lawsuit. Och fängelsestraff för Åsa Westerlund. Jag är rädd faktiskt att hon kan vara så galen så att hon hoppar på mig och river mig i ansiktet. Den här människan är farlig. Hon kastar saker, hon tar till våld. Alltså, det är helt galet för att jag känner liksom att de gangar upp sig emot mig nu. Va? Så jag skulle vilja höra från Åsa varför hon är så upprörd. Jag vill höra båda sidor. Så om det är någon människa som ska be om ursäkt så är det Åsa till mig. Är det så att Åsa ger sig på mig idag så ska hon ångra att hon någonsin blivit född. Det är nu dags för fruarnas årliga pressfotografering. Maria och Sofie är först på plats. Jag har ju textat Gunilla i morse och skickat henne en liten länk på meditation som jag bad henne att hon skulle göra på morgonen när hon kom hit. Hon tackar så mycket så att hon ska göra det. Så hon kanske kommer som en helt annan person. Hon kanske kommer och bara är så harmonisk och... Mm. Jösse namn, här ramlar man ju ner. Här går ju inte att gå.
i höga klackar. Då står man på nosen. Snälla du. Jag får få trulla. Håll på min nosen. Det var skönt att gå. Och gud vad skönt att kunna ha boots på sig. Maria, hej. Hej, hej, hej. Hej, hej. Jättebra, Maria. Hej, Maria. Hej, Sofie. Hej, Sofie. Pratar du svenska? Ja, jag visste. Det var nog ganska skönt att Gunilla tog med sig en kompis som är svensk så kan förstå vad som händer och kan vara mer stöttande om det nu händer så att Gunilla kanske blir ledsen eller arg eller, ja, eller vad som nu händer. Du Gunilla, hur känner du nu inför dagen? Jag har ju alltid velat vara vän med alla. Jag har aldrig liksom velat vara, ha en ovän. Det tycker jag är väldigt otäckt, otäckt att ha en ovän. Det är så jättemånga svenska kvinnor. Ja, alltså jag vill inte ha några ovänner. Nej. Utan var det därför du sa att be nu Åsa om ursäkt om det var någonting som sårade henne. Och, det och då gjorde också. Jag ju det också. Men vet du vad Gunilla? Gör det igen och gör det hjärtligt. Själv. Alltså hjärtligt ensam från djupet av ditt hjärta. Ja, du ska nu be henne om uppriktigt om ursäkt. För vad då? För vad då? För du säger att du vill inte ha någon bråk. Så då skulle jag försöka strunta i det som har hänt mig. Och försöka tänka, hur kan jag som vill ha bort det här bråket, hur kan jag lösa det här? Alltså, jag kan se var de vill komma, Maria och Sofie, med att säga att jag ska be om ursäkt. För att jag är en vuxen kvinna med ett ganska rikt mått av förnuft och intelligens. Det har inte Åsa. Hon har varken förnuft eller intelligens. Så för att det ska bli ett slut på detta så vill de att jag ska be henne om ursäkt. För att Åsa kommer aldrig att sluta bråka. Aldrig någonsin.